I mitt kompisgäng så hade vi Secret Santa. Jag inte förstår, så Ellen bor numera på Malta. Klapp från min syster. Bara min syster. Farmor hade skrivit facit julklappsrim. Från dem fick jag ganska många grejer. Lite små grejer. Och sedan fick jag även en Coca-Cola Zero. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon ska jag visa vad jag fick i julklapp 2022. Jag har inte gjort jättemånga sådana här tidigare. Jag kollade och detta blir mitt tredje år jag gör en sån här. Så jag gjorde en 2020 och en 2021. Om ni vill så kan ni efter denna videon gå in och kolla in de två videorna. Jag länkar dem i beskrivningen. Innan jag börjar med videon så vill jag bara säga att jag är så otroligt tacksam för allting jag har fått. Och att jag ens får någonting är jag bara så otroligt tacksam över. Och jag gör inte detta för att visa upp vad jag fick och bara, åh, jag är så mycket bättre än alla andra. Jag vill bara visa vad jag fick och min sådan här video jag spelade in förra året blev ganska omtyckt. Så då tänkte jag att det var kul att göra en ny detta året. Det är bara därför jag vill göra en sån här video. För att de är omtyckta och därför vill jag visa upp vad jag fick. Inte för att liksom, så här, jag fick så här mycket julklappar i år och så. Så att ni vet om det. Men nu börjar vi att visa vad jag fick. Jag tänker att jag börjar med att visa det jag fick från mina kompisar. Så jag gav 3 julklappar till 3 olika kompisar. I mitt kompisgäng så hade vi Secret Santa i år. Men det var Elin i denna kompisgruppen som var min Secret Santa och hon jobbar på Hallibergs guld. Så då var det ju perfekt för henne att köpa någonting därifrån. Och jag som älskar smycken kände hon själv då att det var perfekt att ge någonting smycke. Så jag fick dessa jättefina öronhängena från Hallibergs guld. Jag tyckte de verkligen var jättefina. Sedan så gav jag och Ellen ut julklappar till varandra såklart. Det gör vi varje år. Jag fick hennes igår så det är därför jag spelade in denna så sent. För att vi inte hade gett våra julklappar. Och jag ville ha alla julklappar jag ska visa. Så, jag fick ett kort av henne här. Så här ser det ut. Ja, det är bara ett kort med vågor. Och i den står det, god jul världens bästa Sjöberg. I julklapp i år får du en fullt betald flygresa plus en vecka boende på Malta. Som du kan casha in vid valfri tillfälle. God jul. Så det här tyckte jag var jättefint. För er som inte förstår så Ellen bor numera på Malta. Vilket gör att jag inte träffat henne alls under hösten. Vilket var så tråkigt. Men nu är hon tillbaka för att vara hemma under julen. Och då är ju då detta kortet att jag ska komma och besöka henne på Malta. Och att jag då ska bo i hennes lägenhet. Och att hon betalar för min flygresa. Och ja, att jag inte behöver bo på hotell eller någonting. Så det här blev jag jätteglad över. För att jag vill ju självklart träffa henne. Och träffa henne i Malta och se hur det är i hennes nya liv på Malta. Så det här tyckte jag var superkul. Alltså det här var en av de bästa julklapparna alltså. Sen har jag en annan kompis som heter Elin som vi gav julklappar till varandra i år. Och av henne så fick jag The Book of Harry Styles. Jag fick en Harry Styles bok. Heter det? Inte bok. Bok. Jag älskar Harry Styles. Jag älskar hela One Direction-gänget. Bandet. Alla members. Jag har faktiskt ingenting från Harry Styles bokmässigt eller tidningsmässigt. Jag har ingenting av det som har varit mig. Men nu har jag denna The Book of Harry Styles. Jag är så taggad på att läsa den. Nu tänker jag att jag kan visa vad jag fick från min morfar och min syster. Varje år, någon dag innan julafton, brukar vara dagen innan julafton. Men i år så gjorde de det den 22, så 2 dagar innan julafton. Så åker de och köper deras egna julklappar. Julklappar som är från de 2. Och i år så fick jag dessa fina örhängen från Lily and Rose. Jag älskar smycken väldigt mycket så att få smycken tycker jag är väldigt roligt. Och jag tyckte verkligen dessa var så fina. Sen så fick jag en julklapp från min syster, bara min syster. Och det var denna fina vasen
från Klong. Det är en vas. Man ska sätta så här blommor i dessa hålen och så. Jag vill inte ta bort bubbelplasten, men så är det glas här runt. Nu tänker jag att jag kan visa vad jag fick från farmor och farfar. Jag fick ett par stickade strumpor från farmor och farfar. Just denna julklappen var lite roligare för att min farmor hade skrivit varsitt julklappsrim till mig och min syrra som vi fick när vi kollade på Kalanka, som vi skulle då under tiden lista ut vad det var för någonting. Och jag kom inte på vad det var. Det var någonting jag hade sagt till henne att jag vill ha, men jag hade glömt att jag hade sagt att jag ville ha ett par stickade strumpor. Så, jag fick det, vilket jag tyckte var jättekul. Jag kunde inte alls lista ut vad rimmet var, men det var ett par stickade strumpor som jag inte har här, för jag inte har hämtat dem än, tyvärr. Sen fick jag även denna otroligt fina ringen. Jag tyckte att det var väldigt fint att det är tre ringar i ett. Det sista jag fick av farmor och farfar är det som är bredvid mig. Nu är det inte det, den är inte i här, den står här bredvid mig. Men jag tänkte jag visar kartongen, det var en iPad Air. Jag fick en ny iPad av min farmor och farfar. Jag har redan unboxed den och lagt upp den på min kanal. Det är min senaste video. Så kolla gärna in den när ni har sett klart denna video. Men här har vi i alla fall kartongen till den. Så jag fick en iPad. Jag är så otroligt tacksam för det. Som jag sa i den videon så behövde jag verkligen en ny. Så jag är så otroligt tacksam. Det var vad jag fick från farmor och farfar. Nu tänker jag att jag går över till mormor, min mormors syster och morfar. Från dem fick jag ganska många grejer, lite små grejer och lite, ja, lite blandat. Först så fick jag denna tomten från dem. Fin tomte. Jag älskar tomtar. Jag har flera såna här liknande tomtar, så det här blir jag jätteglad över. Sen fick jag även ett body lotion från Biotherm. Det är bara deras vita flaska som är body lotion från Biotherm. Väldigt populär, eller i alla fall i min familj så är den väldigt populär. Jag önskar mig denna, så det var jättekul att jag fick den. Sen fick jag även det här balsamet från Olaplex. Det är inte deras balsam som man tar när man är i duschen, men det är det man tar efter när håret är handdukstorkt. Handdukhårstorkt? Ni fattar vad jag menar. Det är som jag tar efter duschen när jag ska, innan jag borstar ut håret, så det är lättare att borsta ut. Jag har redan en sån här sen innan. Den står inte där, jag tror den skulle stå där. Men jag har i alla fall en sån här sen innan. Och jag älskar den otroligt mycket. Den gör det så mycket enklare att borsta ut håret efter. Och det gör det lent och fint. Så att det här blir jag jätteglad över. Sen fick jag även här ett badskum. Är detta från Rituals. Jag önskar mig badskum. För att jag har äntligen börjat bada igen. Och jag har inget badskum, så jag ville verkligen ha det. Så det här var perfekt. Sedan fick jag dessa två i ett och samma paket. Detta är en potatisskalare och här är det pinnar. Ja, kul att ha, bra att ha. Det här är bra om man beställer sushi hem och sen får man inga pinnar. Det kan ju hända. Då är det jättebra, så har jag pinnar här. Och potatisskalare behöver man alltid, så det här blir jag jätteglad över. Och sedan fick jag även här brun utan sol från Ida Varg i färgen medium dark. Också någonting som jag önskade mig, så det var jättekul att jag fick denna. Sedan fick jag en till sak från dem som inte har kommit för att den inte finns någonstans i hela Skandinavien. Och det är en Dyson Air Wrap. Jag är så otroligt tacksam att jag fick en Dyson Airwrap. Det är något som jag verkligen behöver och som jag kommer använda så otroligt mycket när vi väl har fått tag igen. Så jag är så otroligt tacksam. Det var allt från mormor, morfar och mormors syster. Nu tänker jag att jag tar de sista och det är inga mindre än mamma och pappa. Nu ska jag visa vad jag fick från dem. Jag fick två stycken pyjamasar från dem. Vilket är ganska självklart. Båda två är från Polen och Pyret. Här har vi första. Detta är en julpyjamas med hjärtan. Har jag använt så otroligt mycket nu under december. Älskar denna, jätteskönt. Jätteskön är den. Det är Polen och Pyret, så jag vet att det är skönt. I min familj så älskar vi Polen och Pyret. Särskilt jag och min syra. Så att, det är någonting som vi får varje jul. Så nu fick jag denna pyjamasen. Ja, de byxorna ser ju exakt likadana ut. Sedan fick jag en till pyjamas från Polenpiret. Men inte en julpyjamas utan en året runt pyjamas. I denna fina blå, ljusblåa färgen.
fick jag också. Jag blev jätteglad för att alltså, de här pyjamasarna är så sköna. Sedan fick jag även detta sällingssprayet från Urban Decay, deras All Nighter. Den önskar jag mig. Det är någonting som jag nästan alltid önskar mig, för det är någonting som jag använder väldigt mycket och då tar slut, och då tycker jag det är en perfekt grej att önska sig, för att jag vet ju att jag kommer använda den. Sen fick jag även här en lattevisp slash mjölkskummare. Jag vet inte riktigt vad det heter, men det är en sån här stav som skummar mjölken. Här är jag så taggad på. Jag har velat ha detta ända sedan sommaren. Jag har hela tiden tänkt att jag ska köpa det, sen har jag inte gjort det. Så tänkte jag, perfekt att önska mig i julklapp. Sedan av dem fick jag också denna gymväskan, eller bag, vad man ska kalla det för. Jag har ingen bag sedan innan, så det här var verkligen perfekt. Den här kan jag ta till gymmet, jag kan ha den när jag ska sova över några nätter. Den här är väldigt stor, så egentligen överdrivet stor för att ta med till gymmet. Jag brukar inte ha så mycket grejer med mig till gymmet, men en bag. Jag har ingen bag alls sedan innan, så här var verkligen perfekt. Sedan fick jag även det här armbandet som jag har här från mamma. Hon var i Costa Rica tidigare under hösten och då köpte hon detta armbandet, och det var egentligen inte menat att vara en julklapp. Men jag träffade inte henne under hösten, hon hade kommit hem, så hon gav mig den i julklapp och jag tyckte det var jättefin. Den var i en jättefin blå färg, så jag blev jätteglad. Sedan fick jag även en Coca-Cola Zero av dem, men det var inte menat att Coca-Cola Zeroen var julklappen, för den var för gammal. Men det var en bild på Coca-Cola Zeroen, och då fick jag en TV av dem. Jag har inte köpt en TV än. Vi var där för någon dag sedan och kollade efter en TV, men de var helt slut. Det är helt slut nu efter julen, och nu när det är mellandagsrea så är det helt slut. Så jag har inte köpt en TV än, men jag fick en TV av dem. Och detta var allt jag fick i julklapp 2022. Som sagt är jag så otroligt tacksam för allt jag fick. Och jag egentligen vill jag inte göra en sån här video, för jag tycker inte om att liksom sitta här och prata, det här fick jag. Men i och med att min video förra året blev så otroligt omtyckt, så ville jag verkligen göra en i år igen. Så nu fick det bli en till. Men jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan, så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Detta blir min sista video i 2022, så vi ses nästa gång i 2023.